Hej allihopa! Mitt namn är Kriakos Bakis och jag är hjärnkoll-ambassadör i Skåne. Och idag är det arbetsmiljödagen. Och som ni ser, jag är här inne på mitt kontor i Malmö på mitt jobb. Och vad är arbetsmiljö? Det kan vara många saker. Men för mig, det är viktigt att kunna ha en plats. Att sitta i lugn och ro. Att få vara för mig själv. Att kunna andas ut. Och jobba i lugn och ro. Eftersom jag jobbar på ett projekt som heter Fram i Malmö. Och jag hjälper människor att gå vidare i livet mot arbetslivet. Och det tar mycket kraft på en eftersom jag måste vara social hela dagen. Stödja, uppmuntra, ge hopp. Och vara glad. Hela tiden. Och när man håller på det viset, det tar mycket kraft för en. Man behöver någonstans att kunna dra sig tillbaka. Och här är det väldigt bra arbetsmiljö. Eftersom jag har fått en kontor för mig själv. Så jag kan komma in och sätta en lapp. Stör ej utanför. Jag har en vilorum också som man kan gå och vila sig som är väldigt tyst. Som alla anställda kan få lov att gå. Sätta sig och vila sig lite stund. Vi har en trädgård som ni ser bakom kanske fönstret. Så man kan gå ut när det är fint väder och sätta sig och ta en kopp kaffe. Och väldigt fina kollegor. För en bra arbetsmiljö, det är inte bara ett rum, en byggnad, att få dator, vilorum. Det är också en social plats. Jag är här i 8 timmar. Och då kollegorna blir en stor del av den arbetsplats. Vi pratar med varandra, vi skrattar tillsammans, vi stödjer varandra och vi hjälper varandra när vi behöver hjälp. För ibland vi fastnar. Ibland man är så trött, man kan inte se lösningen. Det är alltid trevligt att komma ut och knacka till grannens dörr och fråga, du, skulle du kunna hjälpa mig med det? För arbetsmiljö är också kollegorna. Och ja, vi har olika personligheter, olika åldrar. Vi är runt 40 personer som jobbar här. Och det är väldigt viktigt att oavsett hur trött man är och hur sliten man är, att vi är trevliga mot varandra. Och stödjande. För det ska inte vara en ångest att komma till jobbet. Det ska vara en glädje. Och därför kollegorna är en del av arbetsmiljö. Hur vi behandlar varandra, hur vi pratar med varandra. Är också jätteviktigt. Och en bra arbetsmiljö är också att kunna knacka till chefens dörr. Och kunna prata öppet på vad som bekymrar en. Och att få stöd för sin närmaste chef. Det bidrar också till en fin arbetsmiljö. Att kunna vara öppet. Att inte kunna behöva hålla in allt. Oavsett vad det är. För man kan vara sjuk. Och man kan ha problem hemma. Med familjen. Och det tar mycket. Att kunna vara ärligt. För att kunna få ut det. Och få det stöd som krävs. Har jag jobbet kanske
skippa några möten. Kanske få lov att jobba lite distans när man kan. Lite sånt. Så en bra arbetsmiljö för mig. Allting går. Som sagt, kollegorna, byggnaden, chefen och vad jag gör det till. Jag skapar min arbetsmiljö också genom att fixa fint inne på mitt kontor. Jag hade mysigt för mig. För det är ändå 8 timmar jag är här. Så det var det lilla jag hade att säga. Med detta, jag önskar en fin arbetsmiljö. Dagen. Och vi ses till nästa gång.